Hej allihopa! Mitt namn är Amalia Krantz och jag är bedrägeriexpert hos Nordea. Idag kommer jag med ett kort webbinar berätta om hur du och ditt företag skyddar er mot just bedragarna. Så vi ska kika lite på bedragarna och hoppa in i det här direkt. Och först, vilka är bedragarna? Vilka har vi på andra sidan? Jo, men det första man behöver veta är att bedrägerier är en internationell industri. Det är sällan en ensam hackare som sitter i sin mammas källare, utan det här är stora grupperingar, stora ligor som arbetar med bedrägerier på en industriell nivå nästan. Nummer två, förlusterna i Norden är i hundratals miljoner euro. Det här är en mycket lukrativ bransch för bedragarna. Även det att bedragarna är välorganiserade och snabba att anpassa sig, något jag kommer visa lite olika exempel på idag. Och sen, bedrägerier har funnits så länge det har funnits pengar. Och vi kan egentligen inte göra någonting åt bedrägeriförsöken. Utan de kommer att finnas där, varken vi vill det eller inte. De kommer finnas där, försöka lura oss, försöka bedra oss. Det vi måste fokusera på är just förlusterna. Att inte gå på de här olika försöken. Så om vi ska kika lite hur bedrägeriet har förändrats. De senaste 10 åren har det förändrats mycket. För i och med att tekniken vi använder idag, och här pratar jag om teknik allt ifrån BankID, Swish, våra bankappar, men även teknik på företag. I och med att den blir säkrare och tryggare så är det så att bedragarna måste välja en annan väg. Så istället för att hacka tekniken till exempel i BankID så försöker de hacka personen som håller i BankID. Och det här är egentligen samma sak i så mycket ingångar av bedrägerier. Så att från att tekniken var utsatt och bedragarna använde olika typer av tekniska lösningar så är det idag social manipulation som ökar. Och därför ska jag just idag prata om någonting som kallas awareness eller medvetenhet. Om vi kikar på företaget så finns det såklart jättemånga olika skyddsbarriärer. Och alla de här är viktiga. Men just den delen jag ska prata om idag är just medvetandeheten. För det är så, om vi tar 2 citat. There are only 2 types of companies. Those that has been hacked and those that will be. Och nummer 2. Social engineering bypasses all type of technologies, including firewalls. Så det här säger egentligen att bedrägerierna kommer att öka. Har du inte blivit hackad så kommer du bli hackad. Men också att social engineering, alltså social manipulation, går förbi alla typer av brandväggar. Och det är därför just awareness-delen eller medvetandeheten är en så viktig del i företagets skyddsbarriär. Och det här är någonting man måste prata ofta om. Något som alla medarbetare behöver ha top of mind. För om en medarbetare luras att släppa in bedragarna så spelar den tekniska säkerheten mindre roll. Så samtidigt som vi bygger våra tekniska försvarsmurar så måste vi även utbilda alla medarbetare så de vet hur bedragarna försöker nyttja dem för att komma in. Jag ska också stanna lite fort vid just lösenord. Lösenord är ju såklart en så viktig del. Och om vi kikar vad vi har haft för lösenord, om man kollar utan regler vilka är de vanligaste lösenorden som används, så ser det ut så här. Och det här är egentligen, ja men det har sett ut så här ganska länge. Och det här är inte bra lösenord, kan jag börja med att säga. Den som jag ofta får en fråga är just nummer 6 tror jag, eller nummer 5, den som börjar på ett Q. Om ni funderar hur man kommer fram till den, kika ner på era tangentbord så ser ni hur man kom fram till den lösningen. Men just att lösenord är en så viktig grej, men jag skulle vilja börja där. För vad är nästa del här? Ja, men nästa del är ju att man behöver starkare och starkare lösenord. Ett lösenord på varje tjänst och så finns det olika regler. Det ska vara stora bokstäver, små bokstäver, det ska vara specialtecken, det ska vara inte likna det man hade innan och så vidare och så vidare. Till slut blir det svårt att hålla de här i huvudet. Så då blir det en lösenordshanterare. En hanterare som håller koll på de här olika lösenorden. Men det är just den sista jag vill komma ner till. 2-faktorsautentiering.
vad är då det här? Ja, men om vi till exempel tar, vi kan ta exempel med sociala medier, för de största sociala medierna har implementerat detta. Eller man kan slå på det. Och det råder er allihopa, slå på det. Det här är ju till exempel när någon försöker logga in, ska vi säga på mitt Facebook-konto. Då får jag en notering till en annan inloggad enhet där jag måste godkänna det här. Så att en inloggning måste godkännas på två håll för att den ska vara säker. Och just det här, jag börjar lösa noden, men det är just tvåfaktorsautentieringen jag vill ta med mig i några exempel. För att det är så viktigt. För vi ska prata lite om just, vem är det egentligen jag kommunicerar med i en digital värld? Och jag har lite olika exempel här för att visa hur det kan se ut. Och vi börjar egentligen här. Här är en stor siffra. Det här är egentligen hur många phishing-mail som levereras runt om i världen varje dag. Igen, våra spamfilter blir bättre och bättre på att sortera ut de här, men många når fortfarande fram. Jag vill också prata lite snabbt om just spoofing. Vad är spoofing för någonting? Men det är egentligen ett meddelande ser ut att komma ifrån någon annan än vem det verkligen kommer ifrån. Jag har ett exempel med mig här när jag visar hur det kan se ut i ett textmeddelande. Just de här bilderna har jag manipulerat lite för att visa hur det kan se ut. Men här är spoofade meddelanden och när spoofing görs rätt så sorteras meddelandet in med genuina meddelanden från en avsändare. Detta kan även göras i e-post och det kan även göras med telefonen när man blir uppringd. Att numret på displayen ser ut att vara från ett företag man känner till eller kanske från ett nummer man känner igen. Så även om det ser ut att komma ifrån en legitim källa behöver man vara lite uppmärksam. Och bedragarna gör naturligtvis det här för att få extra trovärdighet i deras bedrägeriförsök. Så även om det ser ut att komma från en legitim källa behöver man vara uppmärksam. Och det här kan ju till exempel även vara så att man... Ja, men vi tar er chef. Ni kanske är vana att skriva mail och ni kanske är vana att skriva via liksom Teams eller Skype eller vad ni använder. En dag får ni ett meddelande från WhatsApp. Det är ju inte fel det, men det kanske är så att chefen skriver jag kommer inte in på datorn. Skulle du kunna fixa det här? Eller jag sitter i ett möte upptagen just nu. Jag skulle behöva det. Ni kanske inte har chefens telefonnummer i WhatsApp. Men dubbelkolla ni att det verkligen är chefen som skriver i den här nya chatttjänsten. Jag har några andra exempel. Och det kan vara så att ni får ett mail från en samarbetspartner som ni haft i många, många, många år. Och ni ser här att om ni öppnar fakturan kommer fakturan vara korrekt. Innehållet på fakturan, allting stämmer. I det här fallet har bara er samarbetspartner bytt kontonummer. Byta kontonummer, det är ju ingenting som är olagligt i sig. Men vad har ni för rutiner på företaget? Byter ni kontonummer bara genom ett e-post? Eller kontrollerar ni det här på något annat sätt? Mitt nästa exempel är en väldigt vanlig ingång till att bedragarna kommer in i systemen. Och här är vi tillbaka i lösenorden. Och i det här fallet är det till exempel Office 365. Som man får, det är ju inte Office 365, men de utger sig för att vara Office 365. Och ber dig antingen uppdatera ditt lösenord. Och ibland är det till och med mail som säger, om du klickar på den här länken får du till och med behålla ditt gamla lösenord. Du behöver bara skriva in det. Men det man gör i det här fallet är att man ger bort sina inloggningsmöjligheter till bedragarna. Och bedragarna kan då själva logga in på ditt konto. Den sista är också ett mail från er så kallade vd. Just det här är egentligen ett ganska dåligt exempel. Man kan se att den här e-postadressen är inte så rimlig. Men det här är ju också ett vanligt försök. Att det är ett vd-bedrägeri. Och ett vd-bedrägeri är ju ofta att man får ett mail från vdn eller någon annan med befogenheter på företaget och ber någon att göra någonting. Det som är gemensamt för samtliga de här, det är just vem är det egentligen vi kommunicerar med i en digital värld. Och vi kunde avstyrt många av de här genom att just vara
lite sunt misstänksam. Kontrollera och motringa. Det här nya kontonumret till exempel. Klart man får byta kontonummer om man vill. Men byter vi kontonummer på bara ett e-post? Eller ringer vi vår kund och frågar, är det här verkligen ni som har skickat? När man får det här brådskande e-postmeddelandet från chefen eller i WhatsApp. Tar man då en annan väg och kontaktar chefen i, kanske våga slå en signal eller knacka på dörren och fråga, är det här verkligen du? Så igen, som jag nämnde i inledningen, den här tvåfaktorsautentieringen. Det här är ju egentligen samma sak. Välj en annan väg och kontrollera, stämmer det här verkligen? Vi ska även prata om lite aktuella återkommande bedrägerihot mot just företag och organisationer. Och många av de här har jag redan nämnt och det är framförallt en av de här jag kommer djupdyka i. Men phishing, det är ju egentligen alla typer av, ja men det kan vara via e-post, det kan vara via sms och det kan vara via telefon. Att man fiskar efter information men ofta också en dörröppnare för att komma in i företaget. Falska fakturor har jag nämnt en snabbis och det kan ju också vara en helt falsk faktura. Det här är inget företag vi har någon kontakt med, inget vi ska betala. Men det kan också vara på den nivån att fakturan stämmer, avsändaren stämmer men kontonumret är fel. Malware och virus. Inget jag kommer gå djupare på men det här är ju det igen. Ju mer bättre tekniska försvar vi har så blir det här mindre. Om inte någon släpper in viruset. Och sen ransomware. Ransomware är ju också det att bedragarna egentligen. På något sätt måste de in i systemet. Men sen att de kanske låser företaget ute från sina egna viktiga system. Här såg vi också en justering. När företag blev bättre och bättre på säkerhetskopiera. Så kanske de var så att de klarade sig utan viktiga filer. Då kan man också se en. Nästa våg egentligen när man kommer över konfidentiella filer. Och man hotar att släppa det här om man inte får lösensumman. Lösensumman begärs ofta i till exempel Bitcoin. Men här ser vi också att om man betalar lösensumman, risken ökar att man blir utsatt på nytt. Och SEO poisoning är något jag ska bara nämna fort. Men det är när bedragarna köper annonser i sökfältet. Om man söker efter ett bolag till exempel och inte skriver www.bolaget.se utan man bara går in och söker efter det. Bedragarna köper då toppresultatet, toppannonsen och gör en sida som ser exakt ut som den man skulle till. Men det är bara en spegelbild och det man gör är att man ger ut känslig information istället för att komma till den sida man ville. Så två råd. Nummer ett. Skriv in sidan själv eller ha den sparad. Sök inte efter sidan. Om ni ändå söker, skilj på annonser och organiskt resultat. Men den vi ska djupdyka lite i är just CEO fraud och BEC eller VD-bedrägerier. Och vad står då BEC för? BEC står för Business Email Compromise och det är egentligen en sofistikerad version av VD-bedrägerier. Jag visade er lite tidigare ett ganska dåligt försök på ett vd-bedrägeri skulle jag säga. Men vad är då BEC? Jag skulle säga att BEC skulle man kunna likna med ett väldigt sofistikerat försök av vd-bedrägerier. För ofta att vd-bedrägerier kommer utanför organisationen. Det här är inte den korrekta e-posten. Vid BEC så är bedragarna inne i era system. Och de har släppts in på något sätt. Ofta börjar det med just det här exemplet jag visar. Till exempel just Office 365 att man behöver uppdatera sitt lösenord. Och genom det kommer bedragarna in och har en egen inloggning. Där samlar de fakta och övervakar. Ju mer information de har desto bättre attack kan de utföra. De kan se vem gör vad på det här företaget, med vilken tonalitet skriver de. Vem kan vi gå efter för att göra det vi vill? Och skillnaden i det här är ju bedragen är på insidan. Man ser inte att det här är ett externt mejl, för det är inte ett externt mejl. Det är ett internt mejl som ser exakt ut som det ska. Och där kan vara så att ja, men antingen någon med befogenheter skriver till en annan inom företaget och ber dem utföra någonting.
Och det kan även vara så att det här var det jag visade också, när fakturanumret inte stämmer. Det kan vara så att en leverantör man har blivit utsatt för det här. Så de ser, den här fakturan är korrekt, den kommer det här månaden, varje år. Så justerar de bara kontonumret och skickar iväg den här precis som det alltid sker. Okej, så i det här fallet, bedragen är inne i systemet, man ser ingen skillnad. Så, om man kollar på det här. FBI uppskattar att cirka 30 miljarder US dollar i förluster följt av bäckfråd. Och just det här att bedragarna är inne i organisationen. Det här är ett norskt exempel på en investmentfirma som blev av med otroligt mycket pengar genom en sån här e-mail-scam där det såg ut att komma från en korrekt källa. Så igen, vem litar vi på i en digital värld? Har vi rutiner för att dubbelchecka? Motringer vi en annan kanal? Vad har vi för rutiner? Och om jag ska försöka sammanfatta det här brukar jag ha det här. Att vi börjar med individen eller företaget. Vi har såklart regler och rutiner. Om vi pratar individer så vet vi jämnar inte ut koder hur som helst. Vi separerar koder och lösenord. Vi använder inte BankID på uppmaning av någon annan. Om vi pratar företaget så har vi än mer rutiner. Det kan vara allt ifrån fysisk säkerhet. Vi släpper inte in vem som helst i våra lokaler. När är vi två stycken som signerar en betalning? Vem får göra vad? Så alla regler och rutiner. Men bedragarnas mål är ju att vi ska glömma bort det. Så jag brukar prata om den sista som är så otroligt lätt för mig att stå här och säga. Men lite svår när det väl händer. Och det är just ett riskmedvetet mindset. Eller att vara lite sunt misstänksam som jag också brukar säga. Bedragarnas mål är att vi ska frångå våra regler och rutiner. Och detta kan ske genom olika sätt. Men det som är gemensamt för de här ofta är att det ofta är väldigt bråttom och det är starka känslor. Det är antingen någonting väldigt bra som håller på att hända eller något dåligt som håller på att hända. Och det här måste åtgärdas omgående. Så genom stress, press och känslor så vill bedragarna att man ska frångå de regler och rutiner man har. Både som privatperson men även på företaget. Är det rimligt att er vd ber er att strunta i de här reglerna just för idag? Det här är viktigt att det går iväg. Så igen, den här sunda misstänksamheten. Brukar det gå till så här? Är det rimligt? Om det inte känns bra, lita på magkänslan och ta de här berömda 5 minuterna och fundera, är det här rimligt? Så, för att bara sammanfatta då. Som företag, så otroligt viktigt att känna igen och identifiera riskerna. Just den här medvetandeheten och awareness är en viktig del av företagets försvarslinjer. Och här har vi även interna processer och kulturen. Att våga ifrågasätta. Verifiera betalningsinformation genom 2 kanaler igen, 2-faktorsautentieringen. Och våga fråga. Våga fråga en kollega om det är du som blir tillfrågad. Ta det här på ett bra sätt. Lös problemet tillsammans. Våga fråga. Och om något verkar för bra för att vara sant, är det inte sant? Igen, den här sunda misstänksamheten. Är det rimligt? Så hörni, det var min sista bild. Tack så jättemycket för att ni har lyssnat på mig idag. Så önskar jag er en fin dag.